generation av drönare. Drönarna som har skickats av USA, de använder artificiell intelligens och kan på egen hand söka upp och attackera bestämda mål. Och den här snabba tekniska utvecklingen oroar en del. Bland de vapen som USA skickar till Ukraina finns en ny generations drönare. De programmeras att flyga runt i ett visst område tills de hittar ett visst mål. Sen kan de attackera helt på egen hand. En mänsklig operatör sätter igång dem och sen så kan de själva flyga, hitta mål, attackera mål på egen hand. Så en människa behöver alltså inte godkänna avfyringen? Nej, den kan flyga in i målet på egen hand och explodera då och förstöra målet. Den tekniska utvecklingen på det här området har gått väldigt snabbt bara de senaste åren. Och att tekniken dessutom är relativt billig. De minsta drönarna kostar runt 6 000 dollar. Gör att många tror att vi kommer få se mer av de här vapnen framöver. Vi kommer också se att man utvecklar förmågor för de här farkosterna att samverka med varandra. Till exempel drönare som samverkar med markgående obemannade farkoster. Men sen kommer jag också att se sannolikt att debatten om det etiska och moraliska det här kommer att tillta i omfattning. Några som redan vill sätta fart på den debatten är organisationen Svenska Freds. Den här tekniska utvecklingen går jättesnabbt och lagstiftningen måste hinna med. Vi har inte tid för politiker att tjafsa om ord och tjafsa om vilken tid möten ska vara, utan det här händer nu. Det finns ju farhågor med den här typen av teknik. På vilka kriterier väljer man ut ett mål och identifierar det som fientligt? Och i nästa steg, på vilka kriterier tar farkosten beslut om att bekämpa målet? Det finns problem där. Det finns problem. Nu byter vi ämne och tar oss hem till Sverige. För här så är det många nyvakna igelkottar som tittar fram just nu. Efter en lång vinterdvala så behöver de mycket mat. Men det finns saker som vi inte ska ge dem. Det är att ge igelkottar mjölk. Gör inte det. De är laktosintoleranta. De blir väldigt dåliga i magen. Det finns också folk som ger dem pannkakor. Nej. Inte heller nyttigt. Rått ägg eller kattmat eller gräva upp dagmaskar går ju naturligtvis jättebra. Eller skalbaggar älskar de också. Ja, råden är många och ibland överraskande. Nu när det är dags att förbereda trädgårdar och kolonistugor för våra fyrbenta vänner. Och det är det mest kritiska skedet i Nigelkotts liv, det är att överleva sin första vinter. Som odlare i sin trädgård så uppskattar man verkligen att igelkottar älskar både kolfjärilslarver och mördarsniglar. Så när jag sover så rensar den trädgårdslanden från de som äter upp det som jag gärna vill odla. Detta är en igelkottsrestaurang där igelkottar normalt får äta för att inte katterna ska komma åt kattmaten. När man sen börjar klippa gräset i sin villa trädgård och man har en robotgräsklippare så programmerar den till att bara klippa mellan 10 på förmiddagen och 4 på eftermiddagen. Då minimerar man riskerna för att robotgräsklipparen i igelkotten träffas och vi får betydligt färre igelkottar med amputerade ben. Det låter helt brutalt med amputerade ben. Snälla, programmera era robotgräsklippare. Mycket brutalt. Mm. Vi ska till italienska Turin nu där. För där pågår ju just nu den första semifinalen i Eurovision Song Contest. Ja, en av de tävlande ikväll, ett bidrag, det är Ukrainas Stefania av Kalash Orchestra. Och just musik och politik, det är ämnet i kvällens politikbyrån. Eurovision, det ska vara en opolitisk tävling i musik. Men politiken skiner igenom hela tiden. I år kanske tydligare än någonsin. Ryssland är utkastade och Ukraina är favoriter. Ну я вважаю, що зараз для України важлива перемога у всіх аспектах. Jag ska säga att grundtanken att det ska vara opolitiskt är väldigt fin, men väldigt svår att genomföra i praktiken. Якщо їм хочеться, щоб я співала, я буду це співати стільки, скільки потрібно буде моїй країні для того, щоб допомагати нашій армії. Слава Україні! Слава! Det är så
tydligt att det är en politisk arena och det är på något vis fördämningen har släppt nu. Vill man vara det där landet som inte säger Ukraine 12 points? Mer i politikbyrån i här i tvåan direkt efter Aktuellt eller på Play förstås. Just det. Nu har det blivit hög tid för en väderprognos. Precis. Marcus, hur blir det framöver? Jo då, nej, men vi har ju fått ett omslag till lite mer ostadigt väder nu. Men innan vi kollar på de svenska väderkartorna så ska vi faktiskt ta en titt ut i världen. I den här delen av världen, i Indien och Pakistan, har det varit riktigt varmt nu den senaste tiden. En extrem värmebölja har tagit greppet om den här regionen. Vi har haft rekordtemperaturer under mars månad och även april månad, och vid månadsskiftet här april-maj så nådde vi riktigt höga temperaturer i Pakistan upp mot 49,5 grader. Och nu intensifieras värmeböljan igen. Vi kan vänta oss återigen att temperaturen letar sig upp i det här området, västra Indien, och då området här i Pakistan, att vi letar oss upp mot 50-gradsträcket, kanske till och med över 50 grader. Den här tiden på året så är innan monsunen sätter fart så är det inte ovanligt att vi har ganska så varmt och torrt väder. Men den senaste tiden har det verkligen varit temperaturer som har legat över vad som är normalt. Ska vi ta en titt på det svenska vädret också. Nu idag så är det ju en del regn som har passerat. Lite välbehövligt regn har fallit till marken här på flera platser. Det här regnet kommer nu röra sig åt nordost. Det rör sig bort efterhand från södra Sverige, och det väntas mest uppehållsväder under natten och under onsdag morgonen. I norr så hänger det kvar en del regn och också lite blöt sån här i fjälltrakterna. Men sen då vidare under förmiddagen så kommer nästa område med regn och skurar in här mot väst. Kusten kommer sprida sig österut under eftermiddagen. Ser vi till temperaturen så har vi idag faktiskt letat oss upp på 22,0 grader i Norrköping. Det är faktiskt den högsta temperaturen uppmätt hittills i år. Vi fick de här noteringarna då, alltså precis innan regnet sen då drog in idag. Men inte riktigt lika varmt i morgonen, någonstans en 10-15 grader generellt, kanske lokalt lite högre längs med ostkusten. Senare under eftermiddagen så fortsätter de här regnskurarna sprida sig österut. De drar bort sen efterhand, men vi får en portion med lite regn längst i söder under natten till torsdagen. Och kikar vi på torsdagens väderkarta så har vi lite växlande väder. Vi har en del regnskurar i norr, lite lägre temperaturer här under torsdagen. I söder fortsatt upp mot omkring 15 grader sträcket här på en del platser. Men det kommer vara ganska blåsigt så man får hålla i hatten. Cecilia, Katja. Tack så mycket för det. Jag ska ta och rätta mig själv. Direkt efter Aktuellt klockan 22 så börjar förstås Utrikesbyrån och ingenting annat. Mm. Och vi är tillbaka en minut i 10, för nu har det blivit dags för Kulturnyheterna.